Hej, jag heter Malin Stenberg och är regissör till Jävlar på jul. Och jag står just nu i verkstaden med delar av min scenografi som ska vara färdigbyggda. Och vi har premiär den 22 februari. Föreställningen utspelar sig i någon slags amerikansk flipperspelslandskap där man får möta en mängd olika karaktärer. En amerikansk snut från 70-talet, en kvinnlig rysk stridspilot från andra världskriget, en hemmafru från 50-talet, en gravid tjej från Göteborg i nutid. Och på något vis vill vi komma åt genusfrågorna genom att använda oss av Roller Derby, en amerikansk kvinnlig fullkontaktsport på rullskridskor. Så välkomna, mycket musik och koreografi.